Tjaba, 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 tjaba. Tjaba, tjena, hallå. Idag är det lite Wish-shopping på menyn. Är det någon som är inne idag, eller? Jag vet inte vad man ska köpa. Vi har köpt, det här är fyra grejer som vi ska köpa. Det är vettiga grejer, det är sån här lite kul grejer att ha. Lite så här belysning och lite mic grejer och green screen. Men jag tänker man kan ju passa på att latcha till det lite. Just nu så är jag bara inne på massa random RGB-grejer. Jag tänkte man kunde hitta en skön belysning, men det är bara såna jävla slingor. Det finns ju ingenting annat. Ja, men motor har vi ju snackat om. Det finns ju massa nice. Det finns ju 49 kubikarna. Här finns det ju också. Sån här motor är ju ganska schysst. Fan, 7,5 häst, det måste ju vara lögn alltså. Det låter fan mycket ändå. Ja, men jag tror man har det. Fast de där, de går ju bara, man varvar ju aldrig ur dem där. De går ju bara på typ 2000 varv som max, för de har ju någon spärr. Så de har ju inte 7,5 hästar. När de är sådär. För nu går det där är ju en sån här arbetsmotor, typ en snöslunga eller något sånt där skit. Så de går ju bara på samma varvtal. Det finns express på den här som man får inom 10 dagar. Ja, det är jävligt nice. Man skickar hit den fort som fan, den här motorn. Men frågan är bara vad man gör med såna motor. Ja, det är det frågan är. Jag skulle vilja ha en riktigt fet jävla tuta. Alltså en båt, alltså en fartygstuta typ. Mm. Så du har liksom en kompressor liggande i bagageluckan. Bara för tutan liksom. Är du med? Ja, men vänta. Jag ska se här. 300 decibel air horn. 320 decibel air horn. Jag vet inte vad det är, alltså hur många decibel som är. Men mycket, jag tror att det är mycket. Jag tror att det är mycket. Det här är nog ganska mycket. Tror jag. De ser ju mycket ut i alla fall på dem. Ja. Tjena, 20 decibel är omöjligt mycket. En jetmotor är typ 120. Ja, ja, det känns ju 320 decibel. Men då verkar den jävligt vass. Ja, då måste den här vara jävligt bra. Men vad tror du? Ska vi klicka här med en sån här? Eller? Det kan ju vara kul. Men finns det ingen... Den här ser jävligt fattig ut. Du vill ha en tut, alltså du vill inte ha fler tutor. Det där är säkert en sån här melodi liksom. Nej, shit. Det är en massa olika. Du vill här ha en stor. Den här bullhorn. Du vill ha en så stor. Ja, men det handlar ju om att ha en så stor. Ja, men det där är ju också värsta fattiga. Den kommer ju vara lika stor som en kapsylöppnare typ. Det står ju 300 typ, decibel. Ja, men du vill ha typ en 48 volts som, alltså, som du måste dra typ 10 kvadratskablar till för att den ska. Den här som det är. Här är det ju luft, här är någon luftpump som du kopplar in. Ja, men den där, en sån här krom, alltså en sån där. De är inte heller bra, eller? Jo, men den där tror jag fan på. Alltså en sån där, för den här är, den här är en luftpump, ser det ut som. Ja, men att den har en egen kompressor. Ja. Men frågan är om man vill ha en utan kompressor, så man kan koppla dit en egen kompressor. Så du kan ha liksom en, alltså en jävligt fet. Ja, fet. Du är dålig på meningar idag. 300 decibel är legit farligt. Folk sitter verkligen och skriver om hur mycket 300 decibel. Jag tror fan att de spelar någon. Det är nog fake. Alltså, jag tror inte att den spelar 300 decibel. 300 decibel spränger öronen. Men det känns som att då är det en sån här vi ska ha. Spränger öronen.
triggar krutet i öronen så att de sprängs. Den som det står 150 decibel på då. Kan inte det vara mer rimligt då? Om man ska gå ner på... Men vadå, de här kostar ju mer. Jag tror på den här då. Den här med kompressor och en stor jävel. Men kan man inte... vad fan heter... hur fan säger man... Vänta, nu ska jag hitta... Nu ska jag hitta årets... Folk säger typ att man blir döv efter 180 decibel. Hur fan säger man fartyg? Ja, hur mycket? Hade det gått att uppnå 300 decibel så hade man stendött direkt, var det någon som skrev. Ja, på Wikipedia så är det att de högsta tågtuterna ligger på 175 decibel. Ja, men nu, då köper vi en sån. Då är den här, men då är den här bättre. Men vadå, är en tågtuta högre än en fartygstuta? Alltså en sån här, ett fraktfartyg liksom. Men vad säger du? Ska vi bara klicka henne? Jag lägger till den nu. Folk sitter och jämförelser här och roastar 300 decibel. Hade du haft 256 hade du nog skadat bilen med ljudvågorna. Ja, jag tror ändå att 300 decibel, det är rimligt. Om det finns någon fet sån här... Det finns ju typ inga färger, det finns ingenting alls typ. Vad är det här liksom? 100, alltså 1,5 meter lång. Fan, ska man foliera med den liksom? Det känns som att det här är riktigt skitfolie. Här då. Man har kört för mycket Forza. 20 inches by 60 inches, inte det jävligt mycket längre. Det är väl mycket bredare. 20 inches, det är ju typ... Inte typ 50 centimeter brett. Men inte det jävligt mycket bättre? Det borde vara 1,5 meter brett, är inte det? Typ kanske 60 centimeter. Det här känns, alltså den här folien, man ser ju liksom på hur den ser ut. Det är typ inslagningspapper liksom. Ska vi köpa något emblem och sätta på Volvon? Nej, men ja. med vårat nya köp ett guld. Ferrari-emblem. Ska vi köpa någon så här typ Ferrari? Köp, kolla om det finns en sån här Spirit of Ecstasy. Ja! Ja. Ska vi se. Vad var det vi sa? Spirit of... Hur stavar de där? Är det Ecstasy? Ja, precis som... Nah, är det inte med Z eller? Ja. Det verkar inte som att det fanns så mycket. Jag tror att de där är lite jävligt måna om att den där ska vara... Ska inte finnas någon kopior. Fan, det måste ju finnas någon plast. Nej. Ja, så där sa det. Spirit of Ecstasy. Nej. Det var inte rätt. Oj då. Det var jag som stod för. Spirit of Ecstasy. Ja, men det finns ju inget. Det är det. Det kommer att bli en sån här LED-grejer. Ska vi köra Saab-emblemen eller? Ja, jag kör med Saab. De är alltid bra att ha ifall man... Det är bra att ha liggandes. Är det så här? Det verkar som att folk vill att vi ska ta R-Design-sticken typ. R-Design? Det är ju Volvo. Jo. Polestar! Ska vi köra en Polestar till 940? Ja, det kan ju bli jävligt fett. Ta det efter 940-grejen, 940-emblemet. Ja, han har en jävla Polstjärna-emblem. Så har vi... Ja, det är grillen. Man ska ha den i grillen, just ja. Det. Det är där man ska ha den. Ja. Har vi turbogrill? Nej, vi har inte det va? Vi måste ha turbogrill i sådana fall. Ja. Jävlar vad fett! Man kör liksom Polestar. Det är varit asfett att ha den där i en turbogrill. Ja, och sen så kör du helguld. Alltså, den kommer så jävla... Alltså, den kommer så vidrig, men det här är asnice. Ska vi köra med silverkant eller inte? Nej, den har väl ingen silverkant. Volvon har rasat som fan. Nu har den kopplingen rasat för andra gången.
Vi har ju knappt kört bilen. Nej. Den har ändå rasat. Avgassystemet är ju katastrof. Slavcylindrarna rasar. Ja, men nu är det... Topplockpackningarna gott. Ja, tryckplattan är pajen, så vi behöver köpa en nytt kopplingskit. Men ja, det är skönt att det går fort att byta koppling i alla fall. Man kan, ja, så här, frön. Man kan köpa typ så här någonting som man kan odla. Ska vi prova odla typ ett... Ja, men man ska prova odla något, så kan man ju uppdatera hela tiden så här. Hur det går. Så här i videos. Ja, vi har ett, ska vi ha ett odla inom ett citronträd? Ja, lätt. Och så bara uppdaterar man då och då så här. Här är den här. Så här ser den ut nu. Så här går det för citronträdet. Ja, vad lätt. Finns det för frön? Vad finns det för frön? Och vad kan man odla? Finns det några här i chatten? Vad kan man odla i Sverige? Alltså typ inomhus. Kan man odla vad som helst? Alltså kan man odla typ ett... ja, men alltså man kan inte odla någonting som blir alldeles för stort liksom. Men typ ett apelsinträd. Det känns bara att man söker på sid. Nu ska man bara upp såhär. Vad är det ganja, man? Nej. Är det... Är det... Ej, ska vi... Finns det inga såna här köttätande växter? De är det coola. Är tråkigt. Nej, men det är ju tråkigt. Det är okay. Tråkigt som fan. Det går ju att köpa på plantager liksom. Ja, men det. De här är ju, de är ju coola. Nej, de gör ju inte så jävla mycket. Nej, de fångar ju flugor. Jo. Men vad fan. Ja, det är kul. Ja. Fånga en fluga liksom. Ja. Köper cannabis från. Ska du köpa ett cannabis? Så här går det för vår cannabisplanta. Ja, det är videon. Vloggar om det där. Det blir man, kommer polisen ändå. Efter andra videon blir man stormad av. Blir swattad som fan. Nej, men kan vi inte köra typ så här ett apelsinträd eller typ ett citronträd eller något sånt där? Men citronträd kan du väl inte köra? Ja, men jag tror man kan det. Inomhus. Kan man inte det? Så kan vi köpa en sån här värmelampa till också. Blueberry, mango, passion fruit. Det är ganska exotiska frukter. Ja. Passionsfrukt. Mango. Bortskrott citronträd inomhus. Ja. Ja, men vadå, ett citronträd behöver inte vara överdrivet stort. Det här är ju ascoolt. Såna här frön som man lägger i akvarium och så blir det så här helt så här. Ja. Overgrown. Det finns också folk som gör på YouTube. Det är jävligt coolt. Ja. Och så lägger de ner ska typ så här. Ska vi starta en ny kanal? Alltså en trädgårdskanal. Där vi... Ja, det hade varit kul. Shit. Det hade gett. Mina föräldrar är i Spanien nu. Med Spanien, så när de kommer hem från Spanien och då är hela trädgården fyllt med växthus. Så här. Har köpt växthus. Det är palmer och har köpt ett växthus. Ja. Det fanns ju ingenting jättefancy. Det här är en kille som har citronträd här, va? Låt oss stå nära ett fönster för att ska få solljus. På cirka 12 citroner varje år i blommar i januari. Okej, men hur långt det tog det för citronträdet att leverera 12 citroner varje år? För det känns som att det inte gör det första året man planterar det, liksom. Lägg ta något år, liksom. Team odling. Team odlat. Vi startar... Team citronodling. Vi startar en ny kanal som heter Team odling. Jag nischar in oss helt på odla saker. Där börjar vi köra en massa olika träd och skitinsatta och, så här. Jättemysiga och lugna videos. Blåbären här går det väldigt bra för. För att inte nämna de här gräslöken som vi har odlat här borta. Chili. Ja. Ja, chili, typ habanero eller något sånt där. Ja. Vindruvor då? Chili kan ju vara kul. Sen får man käka den sen. Men vad är det du har där högst upp till höger? Det är en hampa. Ja, det är det säkert. Ja. Men en chili? Ja, där har du ju en habanero.
Vad har vi här? Biologia, den låter stark. De här ser ju starka, de är så skrynkliga och liksom så här, till och med grönsaken själv är så här. Då vet man att det här är starka grejer alltså. Oh, Carolina bra. Reaper, det är den som är, den är väl sök på den jäveln. Är det ett citronträd som de har där? Den här ser ju inte alls ut så mycket som en chili. Den här blir man demonetized på den här. Varför har de det? Vad fan? Vad är det för jävla... Ja, okej. Ja, det här ser ju lovande ut. Ja, det är den där vi vill ha. Men sök på Carolina Reaper. Balcony Vegetable Seeds. Gold Wrap. AliExpress. De har fan billig wrap. Det här känns nästan vettigare att köpa. 1,5 meter gånger 18 meter. Är inte det lite vettigare? 1,5, ja men precis, då får man en hel dörr. Och den här kostar ju fan mindre. Ja, det är en hel bil. Mm. Vad kostar det då? Ja, det här var inte krom. Det är matt guld. Okej, vänta, vi går in på en annan. Best quality flexible chrome. Här är ju... Alltså det känns som att när man ger de här pengarna för så här Kina grejer, då känns det som att då får man bra skit. Alltså det här skulle säkert kunna vara legit. Alltså jag typ tror på det här. Alltså att de har gjort det med den här folien. Det tror inte jag. Men det är säkert bra ändå. Jag tror att det är legit alltså. Alltså så här mycket pengar på en Kina-sida är... Vad är det för material då? Det är så samma sak där, PVC. Och det var ju det de skrev, att det var en PVC som det ska vara liksom. High quality removable glue. 3 års garanti på utsida, insidan 6 års garanti. Fan, det är en dyr... Ta den där jäveln. Fan, då har vi shoppat för jättemycket pengar. Ja. Har vi gjort. Men då kan vi ta bort det här från den här. Ja. Då blir våran wish haul lite billigare. 2-3 där och sen typ 2 lax från den andra. Frakten till USA. Ja, precis. Men vi kollar om vi lägger till den här. Det borde vara typ samma, för det är liksom Asien ändå. Så att det är liksom typ lika långt. Det är fan typ längre. Eller jag vet inte, jag ska inte säga någonting om geografi. Det blir bra content. Och prova den här folien. Alltså, vi har ju ingen erfarenhet av att rappa heller. Så det kan ju bli dåligt bara för att vi är sämst. Men vi kanske ska försöka ta kontakt med någon som kan det. Men det är liksom... Kom igen, det är content. Det blir fett kul. Och se liksom... Ja. Om det finns... Ja, jag tänkte det också. Vad fan, skitsamma om det är skit. Alltså, det kommer ju fortfarande gå att sätta på bilen liksom. Men vi räknar inte med att bilen... Det är en skitbil liksom också. Ja. Så att det är inte... Och vi köpte bilen för 2 papp liksom. Eller vad fan, vi köpte skiten för. Så det är inte så att att vi förstör världens finaste bil liksom. Riktigt dålig idé. Ja. Folk blir typ arga när man slösar sina egna... eller alltså... När man slösar liksom sina egna pengar på en grej för att göra en video som de inte tar någon, som inte påverkar dem på något sätt, så tycker de, blir de arga på en. Varför kan folk inte bara så här skratta åt det? Kolla på, eller hur? Skratta åt det och bara okej, det där kommer gå åt helvete. Kolla på videon, senare kanske går åt helvete, och så inte bry sig för att de har inte ens spenderat sina egna pengar på det. Så det är liksom, eller hur? Det är skitsamma. Vi gör det här för att ni ska slippa spendera pengar, för att ni ska slippa köpa en sån här bra. Och vem fan vet, tänk om vi till och med får till det. Alltså det är så här... Tänk om det blir bra. Kolla, ja. På VN Wrap så kostar guldvinyl 13 000 kronor för 30 meter. Så att om det här funkar, så är det en jävla deal liksom. Ja. Men då så. Då blir det så här allihop. Det vi köper är extremely high
Smooth, very flexible. Ja, men det här känns ju bra. Det här, jag tycker det här är lovande som fan. Vi ska köpa guldfolie. Så vi ska wrapa en Volvo 940 med. Vi ska ha den fetaste, mest flex 940 som finns. Alltså, du vet, vi ska så här, folk ska bara, wow, den där 940 vill jag ha. Så det blir den här. Den kostar 2000 spänn. Kommer säkert komma till lite tull och sånt också. Men det är sådana smällar man får ta. Och sen har vi då på Wish, som var där vi började. Där har vi dels våra seriösa grejer, lite så här kamerautrustning och lite mikrofonställ och belysning och sånt där. Som var själva grundgrejen till att vi började. Ja, Flex 40, precis. Det är det kommer bli. Mm. Själva anledningen till att vi började handla på Wish från första början var för att handla såna lite seriösa grejer. Sen så spårade det bara ut totalt för att det är Wish. Så då har vi köpt en Polestar-logga till våra 940 efter den är guld. Det kommer vara guld, Flex 40 liksom. Och sen så kommer det vara, så köper vi en tuta också. Fatta vad kul att åka in i stan med en guldwrappad 940 och en sån här tuta. Fan vad pin. Flex Volvo Felix. Flex 40. Och så bara du vet, tutar man så här att du lockar till sig lite kvinnor och va. Ja, exakt. Tjena, vad äter du på Snap, gumman? Tjuv. Men det var väl allt för den här streamen. Kul att det var så många som kollade på när vi handlade grejer på Wish. Nu är det bara att vänta på att grejerna kommer. Jag handlade ändå för, vad var det? 4500 typ. Ja. Så det blir lite att se när de grejerna kommer. Kul att se om det är grejer att ha. Och om det kommer överhuvudtaget, för att det vet man ju faktiskt aldrig. Men det brukar ju komma, de flesta gånger i alla fall. Så, ja. Tack för att ni har kollat allihopa. Yes. Ska se. Så. Hej då pojkar och flickor. Vi syns i nästa stream eller video. Hej då!